Plot. Ett. Två. Kör. Ett, Hillevild, två, eller Dexter, biter till Sjöbrisens Karamia, Gårdes Romeo. Galopp där framme, två, eller Dexter, vi har ett Hillevild före just två, eller Dexter som finner stilen igen. Ut på slutrundan, längre ner, fyra, Gårdes Romeo, Sjöbrisens Karamia. Sedan har vi med dryga varvet till mål 7, Jack Sparrow, Consors Hilja. Där i andra spår, HG Olivia, Emeros Atlas, Månstorps och dessa följer sedan. Vittner Hagstads Mio, Alissa. Med ett Hillevild i ledningen. 800 meter till mål med en bit ner till... två, eller Dexter. Ytterligare lucka ner till tredje som är fyra, Gårdes Romeo, bit ner Sjöbrisens Karamia. Ett Hillevild, hon anför på längder till eller Dexter, strax en 500 meter avverkade med Hillevild i ledningen, kilometertiden 2.59,6. Bakom Hillevild, eller Dexter, närmar sig aningen, det gör Gårdes Romeo. Uppe som tredje, snabbt fram en nu galopperande 10 Emeros Atlas, finns som fjärde. Längre ner på frammarsch 12, Alissa. Vi är inne i svängen. Hillevild, Ella Dexter är där på utsidan. Sedan har vi Gårdes Romeo som tredje. Diskvalificerad. 11, Hagstad Mia, Mio. Agnes Näset, diskad. 11. Emeros Atlas just nu med bra fart under hovarna finns som tredje, Hillevild eller Dexter. Här kommer Emeros Atlas en bit ut i banan. Här kommer även Gårdes Romeo. Tre, fyra hästar är i bredd eller Dexter, Emeros Atlas. Här kommer Alissa längre ut i banan. Ella Dexter där på innerspår. Ella Dexter utvändigt försöker. Emeros Atlas den sista biten. Emeros Atlas har grepp kopplat tillsammans med Stina Arnelöv. Emeros Atlas.